Genom årtionden i ordets tjänst har jag samlat på mig mycket till kommande generationer. Mina böcker, tv-program, YouTube-kanaler, kommentaren på Nya Testamentet såväl som kommentarer på andra bibelböcker. Svåra frågor, svar på era frågor och en bibelkurs online på Urdu är alla delar av denna samling. För att ta del av detta material, surfa in på www.newlifeinstitute.org. Hej våra bror och systrar, det är jättebra privilegium för mig att komma hit i Korinthos. Här är inte Korinthos, Korinthos ligger ner, du kan visa det. Men jag ska säga att jag är här på bergen. Det är en plats kanske 750 feet högd från Korinthos stader. Och här är en plats var apostel Paulus kom hit och bad för Korintien människa. Jag ska säga hela dagen han jobbade och sen på kvällen eller på morgonen han kom varje dag och bad här. Det är inte skrivet i Bibeln, men jag ska säga att han var Guds man. Han var kraftiga och helige ande hjälper till honom att komma hit och be för hela staden Korinthos. Och jag är tacksam för min bror Paulus och Salim att de är här och de ledde oss att komma hit. Det är jättebra privilegium för oss. Det är kanske en timme 15 minuter från ner till hit. Kom och vi ska visa hela staden här. Och sen pastor Christopher och hans fru Maria. Och sen här är min bror Babar. Så han är med oss. En person som har filmer. Han är pastor Irfan och han är med oss också. Det var jättestor privilegium för mig att komma hit och be också. Vi sjunger sångerna här och vi ber. Och tack för allt du visar det filmen. God välsignade och ha en bra dag. Tack. Amen. Amen. Tak.